koll på här. Han ska bort. Ja, det är det. Vad i helvete du? Wikström vet du han. Ja, nej. Det är gasigt. Hej då. Nej. Det var inte gasigt. Nu är det gasigt. Det är samma. Var det samma? Sorry. Det lyfter. Men det är snällt. Kan du inte bli för att prova här? Nej. Ingen då? Vi spelar alltid så afrikanska. Fan vad skönt det här är alltså. Ja, men vad hände där? Det är sommar. Sammy. Sammy. Han är för fan av hur funkar jag inte. Kan vi få använda han? Nu ringer det här. Hallå? Han är tyvärr inte på rummet för tillfället. Vem kan jag hälsa ifrån? Okej. Okay. Ja, gör det. Nej, det har jag inte gjort. Ja, nej, det har jag inte gjort. Han kommer väl snart. Ja, jag ber han höra av sig till dig. Han kommer. Jättebra. 076. Stövel.